Nej, Jo, då visst ja. en fråga. Hur många bulor har du på dig? Eller hur många kassetter har du på dig? Pengar, hur mycket, hur många bulor har du? Åh, nej. En rök granat laddad, det är den där. Vilken är våran? Du säger den där, våran kulor, va? Bra. Ja, 7,62 kulor, ja. Aj, men härligt. Bra. 140 kulor, va? Rök granaten är utveckling. Har du någon extra pipa eller något sånt roligt med? Toktotter fejdade. Toktotter fejdade lite. Vi väntar på Toktotter här en stund för det. Ja. Vi går bort en bit här så vi hör oss själva. Erik, plocka på dig två kassetter till om du inte väger för mycket redan. Eller hur mycket väger du? 21 kilo. 21? Ja, men plocka på dig typ tre till då för helvete. Ta med dig nu, vi ska fan panga. Tjena. Jag ska plocka då av... Ja, men så... Vad ska du panga då? Vad sa du? Jag plockar 7,62 då, eller? Ja, den som är längst ner. 762 249 RND. Ja, då tar jag de två då som är där. Ja, hur många har du nu? Fem på det då, eller? Full i backpacken. Ja, så ja, nej, men hur många har du på dig i sammanhanget? Jag har tre bara. User joined your channel. Jag har tre. Ja, okej, nej, men det är bra. Det är bra. Det borde ju räcka. Jag har ingen GRG eller vad heter det? HSP lamp. Och var så lite sparsam bara. Vi får sätta oss här bak. Men jag kör järn, ja. User left your channel. User joined your channel. Du får gå fram och göra det framme. Ja, det gick han upp. Erik, hör du mig? Ja, jag hör dig. Ja, det är bra. Det är bra. Alltså, så jävla mycket kör. Åh, nej. Adam, har du lavetten, du, eller? Vilken färg ska vi vara? Men din tripod, eller? Ja. Nej, men... Jag såg det i vagnen här, så finns det ju ytterligare en launcher-enhet, så vi har ju ytterligare tre bulor. Du får vara beredd att hämta mer. Nej, din spring på icke. Ja, jag spanar i den andra om det finns mer. Du kan ju testa. Om du inte ger det, tror du. Det beror på vilket de har. Men om du går in... Det finns en sån i den andra vagnen också, så vi har nio bulor totalt. Om du har en Ace Interact på vagnen, så går du in Passengers och så hittar du någon. Och så går du in typ Stefan, Medical, Left Arm. Om du får upp alternativet Inject Epinefrin, så kan man använda den. Får du inte upp det, så kan du inte använda den. Men du frågar om vi kör med basic eller om vi kör med advanced. Basic. Vi kan köra med basic. Ja, okej, men då är det ju lite skitsamma. Nej, men den är ju för att väcka folk. Ja, jag har ingen mer plats ändå. Kunde inte ta upp. Så, ja, du kommer nog inte behöva ett PR. Nej, men. Nu har valet kommit stängt då. Erik, hur mycket väger du? Får man kunna ställa sådana frågor? Det är en kilo så är jag lite undervikt. User joined your channel. Ja, men plocka på det en M136 här då. Ett piskott. Ja, det kan man också kalla. Ja, enklare. Och vadå om man säger kläder då? För att det är den som får plats. Du drar bara över den. Ja, du bara lägger den i slotten för launcher. Under allanvapnet. Vilket ska du ta på? Så det. M136. Den bör vara längst upp på listan. Ja, den ligger i fordonet. Då har den. Härligt, härligt. Och det är ett skott i den där också, eller hur?
Ja, det är en jävla, alltså vad fan, det är ett p-skott, vad förväntar du dig? Alltså, varför ska man rusta blått för? Nej, Ekstranden, har du något att bära eller? Jag har lite blod och grejer, jag väger, vad blir det? 23,5. Inga rygga? Mm, jo, ryggan är full med blod och bajs. Ja, det är synd då. Kan du köra? Nej, jag bara undrar. Är det någon som inte har rygga på sig? Jag har inga ryggar, jag lutar ryggar. Nej, men visst, du är vägrad för mycket väl? Ja. Ja. Ja, det är lugnt. Adam får springa. Och två friska ben, förhoppningsvis. Du är väl yngst här också, tror jag. Follow me. Ja. Det börjar regna. Ja. Alltså du får ju ha mindre distrikt ju fler som bor i det, men inte så. Får vi se då. Vad han har ställt till med för någon motståndare. Fan vad mycket kött det är. Kan vi inte bara komma iväg en jävla gång? Ja, jag känner lite så också idag faktiskt. Jag är sugen på panna. Det är ryssar vi slåss mot, eller? Ja, det brukar vara. Ja, men vi hade ingen ROS inladdad den här gången, så jag vet inte. Ja, det är kupp. Det är kupp, ja, men de har väl inte ryssar i sig, va? Eller har de det? Jo. Ja. Eller? I variant kanske. Skjuter lite NMR. En dag och färre år. Är det inte tekniskt att vi som är den nordiska motståndsrörelsen eftersom att vi fightas mot ryssarna? Nej. De är inte judar. Nej, vi är en medborgerlig samling. Ja, ja, ja. Och frågar man vilka är det som tog skrek på den så är ju de rasister. Ja. Såg du den? Det var några ungar som stod och skrek inga rasister på våra gator mot medborgerlig samling. Deras partiledare är både jude och bög. Så känns som att de har tagit lite fel. Vad fan är metro någonstans? Och vet han att vi sitter i den bakre vagnen? Ja. Ja, han är på ordergivning. Du ser honom. Ja. Sitter du fram eller bak? Sitter bak. Ja, du kan nog inte se honom. Han sitter, han står typ 50, ja inte ens där, 30 meter fram vänster från fordonet och har någon form av ordergivning med. Tror det är dem i alla fall. Det är någon som håller på att dampa runt i alla fall. Jajamän. Jag passar på. Eller om det är metro som står utanför bilen till vänster, vänta. User in your channel, time down. Nej, de har ordgivning till höger. 20 meter bort, 4 pers med lång radio. Ja, oh, men för helvete. Lopp mellan alliansen och de rödgröna. Nu kommer det någon. SD nu då på. Ena. Hörde jag ett vådaskott? Eller var det en dörr? Det är inget vi behöver oroa oss om. Hör ni mig där bak också? Jajamän. Ja, det är väl inte komsystemet nu så. Jag tror inte, det finns inte som ni hör. Men ni hör mig. Vad bra. Hallå, rätt eller ingen nytt kom. Vi befinner oss på den här utgångspunkten. Blåa utgångspunkten med pilen i. Jag vet alla. Bra. Vi följer vägen ner. Ända till vapen. Som är nordöst om området vi ska anfalla. Vi kommer ja, user joined your channel. Ta oss till Åsa 1.
sedan till punkt Gustav Kalle för att agera skydd och understödja de andra grupperna när vi ska, när de rycker in i området. Jag bedömer att hotområdena eller farliga områdena är flygfältet och klart ammunitionskompundet. Ja, jag vet inte fan om vi kommer hitta en bra plats just på punkten, men vi får flytta på oss när vi, om vi bedömer det lämpligt. Jävlar vad det har kladdats på kartan här. Ja, det är inget ni behöver oroa er just nu i alla fall. Stefan, frågor? Nej, nu kör vi. Jajamän, vi tar kön efter bordet framför oss. Kalle Johan. Var är vi, Gustav Kalle va? Nej, du är Johan. Yes. Jajamän. Jag har tagit från Erik, Kalle, vi är uppsatt någon klara. Jävligt uppfattat. Gustav, Kalle, Suttna och Klara. Brumma eller väntar på varandra? Filip, Kalle, hur går det för er? Vi väntar på Filip, Kalle och sen kan du börja brumma. Jag vågar. Bak eller fram? Är det fordonet. Börja där, får de inte plats så ta nästa. Stackars Ek Olsson, eller Värna. Man kan, nej. Ja, och sen vid kontakt på vägen nu åker, då kommer jag backa, ni hoppar ut och så bekämpar vi målet. Går vi sen till fots till målområdet sen. Ja. Yes. Jag gör uppsittning tillsammans med Gustav. Börja brumma, Swede. Swede, rulla framåt. Ja, äntligen! Yes! Hallå! Jävlar vad det känns här. Har jag snabba glider på mig eller? Passar dig nu, meter för de här välter lätt. Typ styrglasen, inte fan vad det är för något. Inga stenar, stubbar, stockar eller någonting än. Jag tror vi kommer hålla oss till vägen än, så förhoppningsvis blir det ett... Ja. Kolla min KSP. Samtliga kan kontrollera fordonen. Det finns sprängmedel och extra skott. Ja, Ekström, hur mycket skiter du på det? Jag växer 3,5 och jag har massa blod och bös. Jag tror du kan få på ett p-skott. Testa. Det väger under 30 så är det helt dumt. Jag kan inte kunna plocka ur det ur där. Så 30,07. Ja, det blir skitnice. Så det är good enough. Ni kommer säkert bli skadade och då tappar jag någon liter här var med blod. Så. Yes. Hur ska du inte säga så? Vi ska inte ha några hål i oss. Det är fienden som ska ha hål i sig. Vid kontakt i fordonen tar Erik, Kalle höger sida vägen. Filip, Kalle tar vänster sida vägen. Gustav, Kalle håller sig bak och understödjer. Eller vet ni hur många robotar ni har? Vi har 3 med oss och så finns det 3 i den där vagnen och 3 i den andra vagnen. Och så är läget jag har inventerat. Ja. Det trodde du inte va? Nej, jag förväntade mig liknande från dig, Stefan. Haha. Ja, Stefan är duktig folk. Ja,
Vad förväntar du från mig då, Metro? Jag förväntar att du lyder Stefan, vilket är en stretch nog. Men, ja. Ja, du hör Adav. Max 1,25 snett bakom mig, annars så jävlar. Och vi säger så här, om då du har tingskanatet, så om jag går ner så bestämmer Stefan. Jag har inte tid med, jag ska ju skjuta. Jo, men så du fixar ratet någonstans som täcker det, tänker jag. Jajamän. Ge mig det ansvaret, vad fan är det? Nej, Stefan ger, jag ger Stefan ansvaret att fixa dig en plats som jag går ner. Ja. Så om Stefan går ner, då är du chef, Reiter. Då är du kört om Stefan går ner. Jag tycker fan det är för tid att ge dig det här. Jag? Jag vill bara Tar jag kommandot, dör vi inom 2 sekunder. Kommando! Vänta, Erik, när du tar kommando så är det bara du kvar. Ja, exakt. Fan vad du brusar, Rated. Ja, jag vet. Har du inte fixat bra grejer än? Inte på toaletten. Nej. Fan, var vi inte 3 fordon? Nej, vi var 2. Jaha. Och extraten, den har till uppgift att inte få någon som avlider. Ja, jag ska göra mitt bästa. Framförallt... Jag har den här turen att jag brukar dö först. Ja. Men vi vill... Som sjukvårdare. Vi vill gärna att Metro överlever, så jag slipper vara chef. Ja. Wow, jag flög! Gustav, ta... 360, eller 180 försvar väst till norr öst. User disconnected from your channel. Ställningar sydväst i alla fall. Joel? Ja. Ja. Ja, visst, jag måste höja volymen i gas också. Ja, säger du, ung jävel. Jag vill säga, ju dåligt ljud din game. Eller, på TS. Vänta på att spana dig när det behövs. Det är bara att springa mot åsa. Ja. Erik, kom här in. Kör vi. User joined your channel. Don't find your audio. Roger. Är det efter dagen? Yes. Gustav på mig. Ja, hör dig chefen. Gustav på Metro. Vi springer på kolonn. Rättskanden, Stefans skrifter på Rater sist. Ja. Ja, vit röd blå. Grupp, eller vad? Jajamän. Fan, nu är det någon som tänker till här. Jag håller med om den. Är det någon som vet ungefär när liksom, eller vilken... De röstar, alltså vilket val de räknar för. Alltså Adam, snälla, jag vill spela, inte snacka politik. Kan vi snälla släppa det till senare? You're breaking my goddamn immersion. Du tar den efter. Det går för andra att bära den där. Vad skönt. Det är den här som har kompetens som är svår att byta ut dig. Det är bara för att medic-systemet ser ut så. Du är utbytbar. Kommer kapten springandes? Ja, det är klart.
att gå till en station. Gör så. Yes. Stödet till vänster. Och så ett... Vi en på skolan vi ska gå. Då är det nu ett trädet över något. Ja, Åsa 1. Åsa 1. Åsa 1. Det är Åsa i trädets riktning. Linje... Linje... Nordväst. Nordväst, va? Basbyte, eller? Yes. 120 grader. Inte ja, för att spela jätteskola av just nu. Det är Kalle, när ni kommer till station så håll den, bedriv spaning mot målet, vänta till samtliga grupper i position. Ja, jag går bra, säger kom. Mm. Jo, vi på mig igen, kolla om. Efter chefen på kolon. Efter chefen på kolon. Efter chefen på kolon. Adam, du får vara jävligt snabb sen och lägga ifrån dig lavetten, bara så du vet. På en gång du säger lavett så slängs lavett. Ja, är du inte tillräckligt snabb så får du en lavett. Ja, kompundet klockan 2 ungefär. Kompundet klockan 2. Kompundet klockan 2. Har du sett något som jag kan skjuta på ändå? Du menar jag? Nej. Metro. Metro, jag tror jag inte hör det så här runt på. Låga ställningar härifrån. Låga ställningar härifrån. Jajamän. Yes. Låga ställningar. Det här påminner ju om viss kläke nu. En snabb paus här. Redo för vägkorsning. Förbered vägövergång. Ja, det är också. Ja. Jag tar vänstersidan. Vi har egentligen drillat det 5 månader innan. Men... se till när Stefan... Nej, du är redo. Se till. Nej, man, vi kör. Yes, övergång nu. Vi springer på. Sista man över. Ja. Gillar det flapsiga ljudet. Det är blött i skogen, fattar du inte det? Ja. Nej, men det är det. Låda ställningar liggandes till snitt en bra position. Liggandes i rätt ställningar. Yes. Jag försöker hitta en skallning som både över flygfältet och mot... Amen. Ja, skyddar söderut vid stängslet. Skydda... Inga pansar än, eller? Ja, ja, okej. Nej, bara infanteri. Mot vägen och flygfältet, tycker jag. Ja, jag tänkte att jag får du kan... Okej, nord till strid, det kan du väl hålla upp sin lite i alla fall. Oj! Vi ska komma i... Incoming. Vi får lugna det lite. Där ser du, där har vi... Det är som... Ska ni komma? Betro? Yes. Ja, en attack eller kom? Erik, Vi har en attack eller kom där på plattan. Nord till öst. Lite bättre så vi har lite bättre koll på vägen här. Eller, tänker du den där helikoptern eller? Det är en BMP bakom oss. Ligg still för fan.
BMP på vägen mot österut. Men pansar som pansar. Det är skillnad. Den ena gör jätteont, den andra gör lite ont. Ja. Men... Adam, lägger du ner lavetten på denna sida trädet? Men Metro? Ja. Ska vi försöka plocka den här helikoptern sen eller? Vänta lite bara. För när det börjar skjutas, då plockar vi. Ja, för den är ju inget roligt om den jäveln kommer i luften. Nej. Ja, men. Gustav Kalle spanar en attackhelikopter på flygfältet. Kom. Där borta. Ja, jävlar. Åh, vad vackert. Fan, vad vackert. Ja, håll lite öga här då så ska jag vända lavetten. Ja. Vi har siktat någon form av pansarfordon österut på kullen jag pekar. Den är väl åt rätt håll? Ja. Ja, det var en BMP som åt... Är det det? Det kommer ju skjuta bort något, för att här pressar jag ner. Stefan, nu är en tillfrån på helikoptern. Yes, klart bakåt! Nu är det klart bakåt. Var har du pansaret? Österut på kullen. Ja, där jävlar. Jag ser en... Metro? Ja. Jag hade träff på helikoptern, han vägrar att lyfta numera. Jag har ett pansarfordon på väg in. Ska jag ta den också när jag får möjlighet eller? Håll
bakåt. Fokusera på skjuta istället. Jag sänkt, meter då. Nej, jag har en kvar. Jag sänkte av PC:n där borta. Ekstranden, kan du försöka? Jag har en kvar. Fordonen som står där borta flyttar på sig just nu. Jävlar, ja. Har du skjutit slut alla robotar? Nej, jag har en kvar. Vart har vi? Ja, jag ser. Jag pekar öster på kullen. Ja. Rör sig mot. Aj, det gick inte, jag gick inte. Vänta, jag ska... Träd i vägen, jävla skit. Du står i riskzon, Erik. Ja. Stefan, kan du få skott på den? Jag ska försöka jobba mig till ett skott på den. Ja, vänta, han kommer ut. Fan, jag skulle stå kvar. Han har dåligt skotthåll. Skjut kyrkan där på flygfältet. Nu startar de andra attackhelikoptrarna. Den var jättekonstig. Jag sköt i mellan träderna, men han kom tillbaka. Jaha. Attackhelikopter lyfter från flygfältet. Är det slut nu, va? Ja, flytta dig! Är det slut? Ja, men... Är det du ska vänta?
Ja, för du kan hända att du får springa och hämta en ny set åt mig. Men du, metro? Kom igen nu då! Går södra delen och försöker länka upp med fil och kallar. Han heter då? Ja, Stefan. Är det långt till fordonen eller? Inte särskilt, så att det är 5 meter ditåt. Ja, för då skulle du egentligen sätta... För då skulle du egentligen sätta Adam på och hämta... Joel skadad. En ny level, eller en ny skjutdel. Jo, det låter jättebra. Ja. Adam. Har ni testat sprayperin? Har ni testat sprayperin? Har ni testat sprayperin? Nej. Adam. Metro, lägg din laddning bakom det. Det är öppet, det är öppet! Okay. Penga rev ner ett när han dödde. Fan vad bra det är, Penga. Dra över till andra sidan. User left your channel. User joined your channel. Vad sa du? Ja, extra handen. Extra handen! Extra handen! Vi är många bra varken jag eller meter då. Ja, vi är bra. Där borta är det som är värre. Ja. Ja, kan vi ta oss in i huset eller? Ja, så försök. Vi verkar bli påskjutna söder eller öster ifrån. Oh shit, ja. Ja, sitt på nere. Thank you.
Det kan finnas minor här. Ekstrand dog just. Ja men vad fan. Ekstranden, din klant. Åh, de som skulle gå in först. Han lever ju. Jag kan inte ge han eller något sånt. Vad fan. Vi plåstrar ihop. Det måste ju finnas fler sjukvårdare någonstans. Vi plåstrar ihop den här. Finns det någon sjukvårdare i närheten eller? Jag gör CPR. Jag försöker fixa samband. Yes. Det är roliga fordon här runt. Kom igen nu Ekstranden. Fuck, det är ju fan folk jag vet. Det var min erhet här så Ekstranden dog och nu har vi ingen sjukvårdare. Har du någon koll på de andra grupperna, Joel? Oklart alltså. Samtidigt kan jag ska kalla. Hallå, eller? Ett. Jag tror att det bara är vi som gör. Mycket möjligt. Då Adam kommer att ha en handlinje och skjuter så snabbt han går in. Nej, det dog i Eskstranden. Jag vet inte vad som händer kanske. Ekstranden är död, Metro. Yes, taget. Må han vila i frid. Ingen medbandage, så jag kan plocka från hand, tänker jag. Vad fan ska vi göra nu? Ja, jag jobbar med fria kriget. Vi trycker. Vänta. Oj. Skjut om GRT på oss nu. Nej. Stefan är det. Satan, Stefan är skadad som fan. Nej, jag bedömer att vi ska skicka härifrån, Joel. Du är inte den enda. Jag måste få upp Stefan. Försök att gå. Jag tar huvudet. Höger. Vänster. Till så bär jag upp honom så springer vi härifrån. För det var lite klantigt. Ja. Du är redo att täcka. Jag är redo att täcka. Ungefär rakt nordöst. Ja, det var jävligt klantigt. Jag tror vi ska till nästa hus alltså. Ovanfalls eller? Ja, vi vill ta nästa hus. Det är blåa här uppe. Där blev hon skjuten. Är du sjukvård? Jo. Ja, kan du försöka få upp han? Kan jag försöka, om du ser på hans vagn. Ja. Och sen en uppe och kanske smärtstillan. Jag försöker sammanlänka med nästa. Yes, nästa nu. Får vi se. Det är